jag vill att det här ska bli bra. Jag vill så gärna att det här ska bli bra. Som sagt, det här var anledningen till att jag började jakten på Sveriges bästa biltvätt. Att jag såg en video på den här robottvätten. Det är dags att kolla resultatet. Puh! Fingertestet. Hej allesammans och välkomna tillbaka till ännu en video där vi ska försöka desperat hitta Sveriges bästa automatbiltvätt. Och idag så står jag faktiskt inte bara i min hemstad Malmö, jag står också vid den biltvätt som fick mig att starta hela den här resan. Jag såg på Facebook en video om en robottvätt med en arm som gick runt bilen och jag bara tänkte att det här måste vara rent tekniskt den optimala lösningen för en borstfri biltvätt. Här har ni den, Robot Wash. De har byggt den i Malmö och idag ska vi testa den. På gott och ont har det inte varit så jäkla uselt väder den senaste veckan, så att R6:an är, den är skitig, men den är inte så skitig som den har varit i tidigare videos. Så att Robot Wash får faktiskt lite lättare här, men vi har tydligt vägdamm. Vi har ändå en hel del smuts och skit på den, inte minst bak till. Så att vi kommer definitivt kunna se om det här är en biltvätt man bör testa själv på sin egen bil. En stor fördel är också att jag kan gå in och titta hur det ser ut innan och efter man har tvättat. Här ser ni Robot Wash. Vi har den här robotarmen som kommer att röra sig runt bilen, spruta ut olika medel, högtryckstvätt. Jag hoppas innerligt att det här blir lika bra som det ser häftigt ut på video som då jag har sett tidigare. Är det här Sveriges bästa, kanske världens bästa automattvätt? Eller blir det lika uselt som det blev i Linköping? Ja, ni kan se den videon här. Okej, det är dags att köra in. Här så styr vi allt genom LaserWash-appen som även styr de här tvättbåsen. Den har vi här då de olika programmen som finns. Express för 99, standard, premium och sen ultimat där det som sagt ingår handtvätt när man har personal här, så det är bara 9-19. Vi kör på premium som vanligt. Vi kör på det maxade paketet som inte då inkluderar manuell mekanisk tvätt. 179 kronor, ordinarie pris 259. Då har vi avfettning, underspolning, högtryckstvätt gånger 2, foam splash, superwax, höglans, automatisk tork. Vi kör! Ja, då är det dags att köra in. En stor fördel jag ser direkt är att det är inga metalldelar som man kan köra in i och skada sig på. Oh! Nu händer det grejer. Nu kör armen runt här. Vi får någon skumtvätt. Man hade ju faktiskt på skylten framme här vad som hände, men den ser inte jag nu. För att nu är det helt enkelt skum i vägen. Jag är jäkligt taggad på att se hur det här resultatet blir. För rent tekniskt som sagt, fast tycker jag det här är en jäkligt häftig lösning. Här ser ni armen går runt och sprutar. Nu är det någon form av högtryck. Här kommer armen igen. Oj, jäklar. En till synes positiv grej är att vi förhoppningsvis får vi inte de här jäkla zebraränderna i alla fall som vi fick i Linköping. Nej, nu kommer skum. Kolla. Nu kommer skummet. Där ser vi också att den tar faktiskt lite tid på sig. Den låter skum och medel ligga på ett tag. Så det här är ju ändå positivt i min mening, att det får lite tid på sig. För det är ju en av de stora utmaningarna när du kör borstfri tvätt. Att då behöver du jobba med kemikalier, medel som ligger på bilen och smutsen och löser upp den. Och för det krävs det tid. Och tyvärr, eller positivt på ett sätt, är såna här automattvättar ofta jäkligt snabba. Så, nu kör vi igen. Kör den bakom oss. Dags för vax.
kommer den igen. Laxar oss. Det här måste jag säga, det här gillar jag. Den kör varje moment längre än vad jag är van vid i sådana här borstfria tvättar. Så den verkar liksom ändå ta tid på sig. Nu är det dags för tork. Torkning. Hur gör den det då? Alltså torken är ju extremt långt, alltså luftflödet är ju extremt långt från bilen. Liksom är det uppe från de där grejerna. Men ni ser, den kör många, många passes, men det hjälper liksom inte. Det går inte av helt. Snart har vi kört robot wash. Jag vill att det här ska bli bra, jag vill så gärna att det här ska bli bra. Okej, då kör vi ut. Varm, svettig och lite spänd på hur det här ska se ut. Vi tar oss ut och kollar läget. Fingertest. Det håller sig bra. Okej, vi har tagit oss ut. Det är dags att kolla resultatet. Jag kan direkt säga att torkningen, no bueno. Det kändes det som att torken var för långt ifrån bilen så den lyckas inte skjutsa bort vattnet. Men om vi går närmare och ser fingertestet. Alltså, det är bra. Jag vet, vi hade här nere, nu ska vi göra det tuffare. Här var det mycket skit. Nej, det är faktiskt riktigt bra. Det är betydligt renare än vad jag har sett på tidigare. Och jäklar! Även här. Det här är ju faktiskt riktigt bra. Minns ni hur det såg ut i Linköping? Jag lägger in en bild här. Så ni ser här. Så jäkla flammigt det. Fan vad värdelöst. Underkänt. Jag får se. Åh nej. Det var inte vackert. Det var bara skit och flammigt överallt. Här är hela bakrutan. Bakpanelen. Det ser faktiskt jäkligt rent och bra ut måste jag säga. Nej, jag har lite hopp för maskintvättarna, automattvättarna. Okej, det är dags att summera allting. Robot wash i Malmö, robottvätten som jag har bara längtat efter att få testa. Gjorde det mig besviken eller är jag nöjd och glad med dagens resultat? Jag är fasen nöjd och det glädjer mig verkligen för det har varit så där med resultaten tidigare. Vi kan börja med det som är riktigt positivt. Och det är för första gången med en borstfri tvätt. Tvättresultatet. Titta här. Alltså det är så rent. Åh, det här är ju fasen lika bra som på Washworld där de körde dubbla borstar. Och här har vi inte haft några borstar överhuvudtaget. Det var inte den skitigaste bilen, men här var det bra skitigt och även på sidorna. Och vi kollade riktigt bra resultat. Så tummen upp för tvättresultatet på Robot Wash. Där det inte gick riktigt lika bra, det var ju torkningen. Den var helt ärligt usel. Nu har vi stått här och snackat ett tag, så nu har det avdunstat av sig själv. Men som ni ser här nere, det är mycket vatten kvar. Och det var över hela bilen. Så att tummen ner för torkningen hos Robot Wash. Så, för 179 spänn, en borstfri tvätt som faktiskt levererar torken. No bueno, ta med en egen torkhandduk så kan du lösa det själv. Men på det stora hela, jag är nöjd och kan rekommendera den här tvätten. Skulle du vilja se fler tvätt- och bilvårdsvideos här så ge givetvis den här videon en tumme upp och prenumerera på kanalen. För jag lovar, det kommer mer sånt här content. Så ha det bäst så ses vi i nästa video. Ciao!